Jag tänkte visa dig hur du kan bygga en kursmeny i Canvas med klickbara bilder med text som dessutom anpassar sig i bredd och som också funkar till Canvas-appen. Photoshop funkar ju utmärkt för att skapa den typen av bilder där text och bild sitter ihop. Men om man inte är så van vid Photoshop så är PowerPoint ett bra alternativ i detta fall. I så fall gör du så här. Klicka på Design, Bildstorlek och Anpassad bildstorlek längst ner. Här skriver du 140px. Det funkar utmärkt med andra storlekar. Jag vill göra kvadratiska bilder. Så att jag vill ha 140px i båda rutorna. Ni ser att det hoppar tillbaka till centimeter. Det kan också stå tum. Men det kommer ändå att fungera för det är motsvarande enheten. Det kommer ändå vara 140 gånger 140. Du kan testa andra storlekar. Jag har upptäckt att lite mindre menybilder funkar väldigt bra i bredden 140. Om man tar dubbelt så stort, 280, så blir det en bild i bredden i appen. Så det är ju om man vill ha lite större bilder och möjlighet också att kanske skriva ytterligare någon underrubrik i bilden, så skulle det kunna passa bra. Jag klickar OK och här spelar det ingen roll vad du klickar. Jag tar garantera passform. Så, nu har jag en storlek här på min PowerPoint-yta som är 140 gånger 140 pixlar. Jag sätter en rubrik, skriver intro här. Och där kan jag ändra den till hur jag vill. Lite annan storlek. Det blir bra. Jag behöver inte någon underrubrik fast jag skulle kunna använda den. Så jag klipper bort den. Vi sätter den lite längre ner, så någonting. Sen tar jag och infogar en bild. Vi kan ta den här till exempel. Vi bryr oss inte om var den sitter just nu, utan jag vill ha en kant också med vit ram. Det är för att det ska se ut som att bilderna inte sitter tätt ihop. Då går jag in på infoga, figurer och väljer rektangel. Så ritar jag från hörn till hörn på det sättet. Sen väljer jag figurfyllning, ingen fyllning. Kontur däremot vill jag att den ska vara vit, så jag väljer det där. Och så går jag in på kontur igen och väljer en mycket tjockare tjocklek. Kanske den eller den blir bra. Så, nu när jag flyttar den här bilden så kommer man se hur den kommer att bli beskuren. Sen råkar den hamna framför texten intro, det vill jag ju inte. Så därför så högerklickar jag på bilden och väljer att placera längst bak. Så. Sen så tycker jag att det kanske skulle vara snyggare om vi gjorde den till fet stil och till vit text. Du kan självklart göra precis som du vill. Men det fina är här att vi kan justera bilden som vi vill ha den. Den går att förstora om man vill det. Men det blir ändå bara det som finns inom den vita ramen som kommer att komma med i kursmenybilden sen. När du är nöjd med hur det ser ut så kan du ta den lilla tumnagelbilden, högerklicka och skapa en dublettbild. Då kan du gå in i den och ändra bild och text och fortsätta skapa fler bilder här. Några exempel på hur man ändrar om du utgår från den mall som jag har här. Till exempel, vi vill ändra den här bilden, den första bilden. Då klickar man på bilden. Sen lyser det upp här under format. Och då klickar jag på det som heter ändra bild. Och sen så vill jag hämta en annan bild från filen. Jag vill ha en papegoja istället eftersom jag pratar väldigt mycket under introt. Så kunde det ju det passa.
så ser jag att den verkar hamna upp och ner. Det beror bara på att den förra bilden var snurrad upp och ner. Så jag behöver bara snurra tillbaka den. Så. Sen vill jag inte att skorna där ska synas i bild. Och kom ihåg, det som är innanför den vita kantlinjen kommer att komma med. Det som är utanför kommer inte med. Så jag drar i hörnet i bilden och justerar bilden så där. Tänkte jag vill ha den ytterligare lite större. Så den blir lite maffig. Så tycker jag blir jättebra. Ett annat exempel på hur jag vill ändra någonting, det är att den här texten här, vita texten, inte syns så bra mot den här ljusa bilden. Så jag skulle kunna ändra texten till svart. Men jag tycker det är fint om jag kunde behålla alla bilder i vit text. Så därför så klickar jag på bilden, klickar på format och korrigerar den så att den får en mörkare kontrast och lite mörkare ljusstyrka också. Så. Ett annat exempel på hur man kan ändra bilder, det är den här bilden med stegen. Jag vill att den ska vara lite ur fokus så att man får en lite större rymdkänsla i den här annars ganska så platta bilden. Jag klickar på, nej förresten, jag måste klicka på bilden och format och så går jag upp på korrigeringar och högst upp finns det oskärpa och skärpa. Längst till vänster väljer jag en oskärpa. Så blir det lite oskärpa och skapar lite mer djup i den här bilden. Och så fortsätter jag justera. Här ser jag att den här bilden har hamnat lite snett. Drar vi in den. Kan vi sätta gubben in i det. Blir det fint. Nästa ser okej ut. Och den sista, där ska jag ha en annan text. Så jag skriver en annan text. Hoppsan, det kom på två rader. Då behöver jag markera och minska på storleken. Jag tar ett snäpp här. Se om det hjälper. Det hjälper. Nu innebär det att storleken på denna är något mindre än de andra. Men det är så lite så att det kommer man inte att märka om man inte tittar väldigt, väldigt noga. När du är klar med alla dina kursmenybilder så klickar du på arkiv, exportera och så väljer du alternativet längst ner här, ändra filtyp. Och sen ska du välja under bildfiltyper PNG för det blir den bästa kvaliteten. Och så klickar du på spara som. Och sen så tar du spara och då frågar den vilka bilder vill du spara, alla eller bara den här, och du vill spara alla bilder i det här fallet. Och så står det att varje bild i presentationen har sparats som en separat fil i mappen och sen har jag sparat det på skrivbordet, så då gäller det att ladda upp de bilderna till Canvas. I min kurs har det redan hänt lite grejer. Jag har några anslag och jag har byggt upp min kurs via moduler. Men jag vill då använda en annan hemsida än just moduler. Så då klickar jag på välj hemsida. Om du vill ha en kursmeny med bilder så går det att göra antingen som en sida eller i kursöversikten. Jag väljer kursöversikten. Eftersom längst ner får jag då också en kurssummering över kursen, en automatisk som Canvas skapar till mig. Så det jag kan ändra på den här sidan, det är den här märkliga texten som ligger som standard. Men jag tänkte först ladda upp mina bilder och de har jag här på skrivbordet. Så jag går till filer och för ordningens skull så tänkte jag skapa en mapp. Så går jag in i den mappen och sen letar jag upp mina bilder och markerar dem och drar och släpper på det sättet. Så har de nu lagt sig under kursmenybilder i den här mappen. Sen går jag till kursöversikten och väljer att redigera den.
Och där så ska jag skriva lite val till exempel. Och sen ska jag lägga in bilderna. Och då gör jag så att jag bara klickar på varje bild. På det här sättet. Så läggs de in. Och observera att de läggs in med den här vita kantlinjen. Så att det ser ut som att de ligger en bit isär. Vilket gör det lite lättare för ögat att veta att man ska klicka på dem var och en för sig. Och sen gör vi så att vi länkar de här. Och det gör man en och en. Ska jag länka till kursintroduktionen här. Och du kan länka till filer eller andra bilder. Det gör du som du vill. Men du gör det genom att klicka dem en och en. Och när jag är färdig med det så tar jag uppdatera kursöversikt. Och så får jag en ny startsida för kursen. Som blir lite trevligare. Vill jag så kan jag ju såklart bygga på med lite text här under bilderna. Det går ju alldeles utmärkt.